Du är fastighetsägare i Göteborg, Rasmussen. Varför är det, du säger att det är de sämst ställda fastighetsägarna, det är ingen idé att bygga hyresrätter. Nej, det lönar sig inte. Det lönar sig inte. Och det är hyresrätter, det lönar sig inte. Nej. Utan idag är det ju precis som flera har sagt det, då är det bättre att sälja den. Om du äger den så säljer du den till en bostadsrätt. Du menar och då det? Får du hem pengarna. Men då ska jag, vi har tittat lite grann på ditt fastighetsbolag och vad du tjänar, Axel. Ja, så vi kollade på det och när hyran kommer in varje månad så får Leifs företag ut ungefär 35% i ren vinst. Så det innebär ju att 40 miljoner som kommer in av hyresgästerna varje år betalas 14 miljoner direkt ut till aktieägarna. Alltså det är ju en förräntning som, det är väl bara knark och prostitution som ger samma... Nu pratar vi inte om ett enskilt företag, utan vad men jag du känner, pratar, när du säger att det är ingen idé att driva en hyresrätt... Jag har inte sagt det, mitt företag, jag säger de små fastighetsägarna. Vi är trots allt en av de stora, vi omsätter över 40 miljoner om året. Men du har ju små fastighetsägare som äger en och två fastigheter. Ja. Men hur kan du tjäna så mycket på hyresrätten idag då? 14 miljoner i utdelning av 40 miljoner. Ja, det är ju priserna som har blivit sådana. Vi är ju med och förhandlar varje år. Men vad gnäller ni för då, fastighetsägare?